Hej alla mina BVF-er! Bettvänner för alltid! Nu är det dags för min videodagbok och ikväll ska ni få veta massa hemligt om er kära Batwing! Okej gänget, vi drar! Första stopp! För att orka bekämpa brott börjar med att bekämpa flott! Ett bad med extra bubblor så att det inte ser ut som något som Batten dragit in. Ledsen Mo, jag visste inte att du var där. Mitt fel! Det luktar kokosnöt och bubbelgum. Ja, min signaturdoft. Och tips till er, skaffa en signaturdoft. Dags för kvällsmöte. Och eftersom jag är den enda som flyger blir jag oftast kallad till superspeciella uppdrag. God kväll, Batbilar. Vi har hört att Riddler verkar planera något vid Gothams konstmuseum. Batwing, flyg förbi museet under din patrullering. Uppfattat! Jag glömde, sa jag att jag är den enda teammedlemmen som flyger. Därför har jag också den senaste teknologin. Ikväll ska jag testa uppgraderingen av min infraröda syn. Åh, jag älskar att flyga över stan! Speciellt över Gothams parkdamm, så jag kan se mig själv. Se så bra jag ser ut i färglat infraröd. Uh-oh, BD hade rätt. Det är något som sker på museet. Vilken tur för er! Då får ni se mig göra min Batman-grej! Lös den här gåtan. Varför kan du inte lita på en konstnär? För de ser inte hela bilden. Jag kan inte konst, men jag vet vad jag gillar. Och det där är inte det. Dags för omvänd turboluft! Varför luktar det kokosnöt och tuggummi? Riddler är packad och klar, BD. Du kan ringa Gothams polis. Ringer nu. Bra jobbat, Batwing. Så, det var min kväll. Ha en fin dag, kompisar. Och kom ihåg, använd dina vingar och flyg!